Hej på dig du som tittar på Kulturskolans sommarhälsning 2021. Nu har vi levt i en pandemi i över ett år och anar ju äntligen en ljusning. Vi håller ju tummar och tår för att vi i höst ska kunna skapa tillsammans igen, gå på konserter, gå på föreställningar, sjunga, ja, göra allt det där som gör livet värt att leva. Men innan dess, en sommarhälsning från all personal på Kulturskolan. Stopp, bryt. Ja, det har ju varit ett jättekonstigt år. Men bananzombies. Vi är kreativa teaterlärare, men ibland spårar ur. Ja, vi kör den andra idén istället, tror jag.